matcherna. Idag har vi vilodag, men det betyder inte att Henrik får vila, utan vi får alltid roadbooken en dag innan, eller när vi går i mål på förra etappen. Vanligtvis så får vi roadbooken för nästa dag, så att ingen egentligen ska kunna åka ut och kolla vägarna, utan de håller vägarna hemliga till egentligen när man har kommit i mål då på dagen innan. Så jag tänkte att Henke ska visa, vi har fått lite frågor, så jag tänkte att Henke ska visa lite grann hur roadbooken ser ut. Och vad man har i den och vad man måste tänka på. Ja, här har vi en sida in på dagens, morgondagens andra sträcka. Den är 7,2 mil. Jag har 1,30 på oss att göra. Vi borde göra det här på 45 minuter i full fart. Det är ganska långt mellan varje box i roadbooken. Här är 1,9 km, där är 2,5. Sen kommer den på 600 meter bara. Har vi här on to white. Då undrar man, ja, till vit. Nej, det är white sand. 300 long easy left over fast jump at 3. On to black. Black, det är lite hårdare. Jordgrusaktigt. Och sen är det till easy twisty continues. 600, warning. Medium jump till easy twisty continues. Och continues, då har du det, då håller det i till nästa nod. Som är 1 km och 540 meter bort. Då är det easy right. Och då är det fresh. Fresh är det typ som kvicksand. Man ska inte stanna här. Då kör man fast. Så där gäller det att hålla lite fart. Precis. Sen kommer vi till en dubbelvarning, 800 meter bort. Do not miss. Keep right at fork. Över grass track. Continue on narrow twisty track. Den här sträckan är full med vägbyten och y-korsningar. Det är superlätt att köra vilse om man inte är med på de här. Sen flyttar jag med mig. Det där är nästa delmått till nästa box. Som är här. Då har vi åkt 14 km på sträckan. Då är straight over is fast left. Straight over, det är alltså rakt över en korsning. Den är fast left. Som är narrow, slow, twisty, over, medium, rough. Så som ni ser så är det ju rätt mycket information i roadbooken jämfört med typ en roadbook på en vanlig tävling i Sverige. Så det är någonstans mellan arrangörsnoter och roadbook kan man säga. Men det är alltid som att det står liksom medium rough continuous. Då betyder det att det är medium rough till nästa angivelse. Så ibland kan det vara flera kilometer. Så det har gått ganska bra att köra efter en. I början hade vi lite svårt att förstå vad allting betydde. Men nu börjar vi få lite grepp om det. Och sen ibland står det drive by sight. Och då det är min favoritnot. Den kommer här. DBS. Drive by sight. För mig som inte är riktig kartläsare passar den alldeles utmärkt. För då får Patrik köra på det han ser bara. Då är det bara att försöka hitta någonstans att köra. Och det kan vara bland buskar och diverse. Så att det är absolut ett äventyr. Och riktigt fränt är det. Men det kommer ju lite blinda kurvor ibland också. Så det går liksom inte att åka stumt på det som noter. Utan man får hela tiden åka med lite... Ja, lite marginal så att man kan agera därefter. Och det är ju mycket djur och så att hålla koll på också. Här har vi en apa till exempel. Ja. Här är två andra apor. Tack för oss. Ha det bra. Hej då.